miles apart. I can't reach to your heart when you say I want it that way. Tell me why. Down inside of me, innanför det tuffa skalet, och ni där borta, ni applåderade. Ja då, det gjorde ni. Yeah. Ja då, kom igen då. Hallå, det är fredagkväll. Mellan dig och mig så är det okej att gilla den här låten faktiskt. Jag tycker du gjorde det här riktigt bra. Jag visste inte vad jag skulle förvänta mig. Du är en rocksångare. Nu har en grupp faktiskt gjort den här och gjort en rockversion. Jag tycker det här var riktigt bra. Kul. Det var otroligt vågat av dig att gå på den här låten. Jag har alltid resonerat så att en hit är alltid en hit. Och spelar ingen roll om man gör det i en jazztappning, rocktappning. Den kan förvandlas lätt. Och du gjorde det fantastiskt bra. Jag hade önskat dock att du gjorde en lite mer rockig arrangerandet lite sådär. Men annars var det bra. Fel, säger jag. Nej, det är inte fel. Ja, smaken är som bakom. Jag tycker, ja, smaken är som bakom. Vad snabb hon var det. Jag tycker det var kul att du visade en mycket softare sida, men lite mer porös röst. Jag tyckte det var skithäftigt att höra. Nu vill jag inte att du ska fortsätta sjunga såna här låtar i fortsättningen. Det får du sluta med. Men sen har jag en fråga till dig. Blir inte du snyggare och snyggare för varje vecka som går? Hur som haver så tycker jag att du var... helt fantastiskt. Mitt hjärta går ut till dig. Tack så mycket.